Summer of produktion. Vi provar igen med information. Detta är alltså ett direkttåg med kaffeservering, men istället så kan det inte komma av ut med vägen, utan det stannar först i Gåshaga bryggan. Alltså direkttåg till Lidingö med kaffeservering och direkt Gåshaga bryggan. Tryckknapparna för... Vi ska åka linjebanan direkt till Gåshaga brygga. Nya bullsugna resande. Bra, då är ni alltså välkomna ombord på kafétåget som ingår i den här festliga, ja det är några veckor festligheter nu. Och Sälls bidrag är ju bland annat då att göra lite speciellt på våra lokalbanor. Idag är det kafétåget, åker iväg. Det är de gamla vanliga vagnarna, men inte de gamla vanliga ansiktena kanske helt och hållet. En del har vi inte sett förut, en del har vi sett förut, men nu är det kanske frågor som gäller. Det är mer uppstämd. Det har varit önskation för Lidingöbanan sedan 1967. Då ville man inte ha några spårvagnar kvar i stan. Nu är ni på väg tillbaka som ni ser på handbaka. Man kommer att följa på ganska dumt till slut. Och då kommer man att åka från Lidingö ända in till Humlegården. Och den här bron som vi åker på nu, den kom 1925. Det blev alltså en stor, fin bro som gjorde att Lidingö kunde få fast förbindelse och slapp den här flottbron som låg och skvalpade och färjetrafik och annat. Nu blir det bara tåg och gång cykelbro. Förut gick all trafik på den här bron, den var något bredare då, men inte mycket. Nu åker vi södra Lidingöbanan, det fanns en gång en Lidingöbana också, den var före. Den öppnades redan 1907. Och man hade alltså spårvagnsvarningar som förde spårvagnar på linje 5, det var spårvagnslinjen på Åkstedt. Så fortsätter de med färjan över och så landar de här till vänster vid Islinge. Så har vi spårvagn som ledde till Kyrkviken. Färjetrafiken upphörde ganska snart med spårvagnarna för det var den första världskriget. Men linjen var kvar till 1971. Det byggdes nya Lidingöbron som ni har sett här till höger för bilar och bussar. Och av någon outgrundlig anledning så ansåg dåtidens gubbar att banan låg i vägen för den här bron. Jag vet inte riktigt hur ni får ihop det, det får inte jag heller. Men nu så har Lidingöbanan, den lades ner 1971. Och då behöver man inte sen eller längre bryta här i brogrenen där vi är nu. Utan att skriva mellan norra och södra ön och den gamla vattenpaviljonen har stått kvar och innehåller en del spännande utrustning och annat ska hon numera. Vi kommer till Torsvik och här återstår en ny station som skulle ersätta både gamla Bogrenen och gamla Torsviks hållplats som låg här. Hur skulle man till södra ön? Då var man tvungen att åka färja också. Från 1914 gick sen banan utåt, så den här banan kom alltså 1914. Men där var det inga spårvagnsfärja, utan där var det en vanlig färja som gick fram till en plats som vi kommer att se här alldeles strax. Men det är stort sett samma båtbrygga som den ombyggde och renoverade, samma båtbrygga som man kom till då 1914. Och så hände tåget här, södra Lidingöbanan, som alltså gick från Härsjöhult som platsen heter och ut mot Skärsöpra först och så småningom Gåshagar. Det här fanns också på vänster, ni ser att det är branta berg här, det fanns en hiss. Man kan åka hiss upp till Härsjöhult om man till exempel vill besöka Foresta, den här pampiga restaurang och hotellbyggare som fortfarande ligger kvar här och som heter Foresta. Foresta betyder skog på italienska och hon som skötte allt detta där, såklart Foresta Marina och
restaurangchef och kommer att ta med våra varor och vill ha mina skåk. Jag tror här. Är det kakor och kex det här? Jag tror det. Om du kan inte dra sig och ser ni nu i mattan där man bygger om väldigt mycket. Det ska bli mycket bostäder, det ska bli nya spårväxlingar och annat sådär. Kanske ni kommer att åka den vägen sen in till stan igen. Och det finns alltså planer. Man fortsätter från Ruxten via Frihamnsområdet, Radiohuset och ner till spårvägen med Djurgårdsbrok. Så är planerna. Det är nu lite grann av utsikten här. Vi har Milleskogen högt uppe på berget till vänster om oss. Och sen så kommer vi på granska utsikterna. Så återkommer jag upp i backen. Centrum för tågtrafiken.
att det är planerat att man ska bygga en helt ny vagnhall och att den ska ha två våningar och det ska ha plats många spårvagnar och så ska bussarna få sin nya gasdepå på andra sidan. Samt busstrafiken. Va? Ja, absolut. Busstrafiken ska också utvidgas här på ön. Nej, jag har inte Thank you.